Hej, hallå. Först och främst så vill jag visa vilket härligt väder det är ute. Tog på mig nya jeans. Gick till bussen. Vet inte om det syns. Ser ut. Ja, där var det inte så mycket, men. Och när jag var på habiliteringen så skrapade jag bort det mesta där. Men ja, här nere. Så skitsamma om man tar på sig nya kläder eller inte. Vänta ska ni få se vädret. Skorna. Jajamensan. Kasta dem. Jo. Var till habiliteringen idag alltså. I Tullinge. Pratade med Johan Köhn. Hans namn stavas förresten KÖHN. Så jag har lite roligt till det där, åt det där namnet. Vi pratade om. Ja, jag ställde mig kö till gruppboende. Eller servicelägenhet. Som man kan stödja om man är under LSS som jag är. Men han trodde inte att jag var nog sjuk i huvudet för att få en sån lägenhet. Så jag håller på. Jag ska ställa mig i bostadskö på Stockholmsbostäder. Och det är ju rätt så lönlöst eftersom jag lever på försörjningsstöd. Eftersom Försäkringskassan vägrar att ge mig sjukbidrag. Fast en SOS, psyk. Alltså kuratorn, arbetsterapeuten, läkaren, habiliteringen, så sa jag. Alla blev förvånade när jag inte fick sjukbidrag. Men Försäkringskassan som alla träffar en, de vet ju hur man mår och hur jag är och allting. Tydligen. Ja, skrev jag under papper där. Sen sa han att jag skulle söka om sjukbidraget, så det är på gång. Fan, det ska inte bli såna här jävla. Ja, nu visar det. Ja, kolla, mycket färg. Det ska inte bli såna här. Men jag har ju slutat med såna här skriva upp stödord. Vad jag ska säga. Så jag går direkt till Metro. Metro, brukar jag säga. Här är det några kineser som har fångat en jätteliten fisk i havet. Så här liten. Och när de är så små så går det knappt att laga någon mat. Det räcker ju inte ens till en halv människa. Sen står det Alexandra Pascalido som faktiskt frågade mig en gång. Hon kom fram till mig på Söder. Och på Hornsgatan och frågade var Drottninggatan var. Fan, jag kommer från Östersund. Inte fan. Ja, jag sa, if you go that way. Nej, jag svarade på svenska förresten. Om det går så och så och så. Jag trodde ungefär att det låg så. Men vad fan. Hon måste ju ha testat mig eller någonting. För så jävla korkad kan jag inte vara. Hon har ju skrivit en krönika idag, eller kolumn, om svenskheten. Och hon i alltihopa, jag vet inte varför hon har skrivit det, men i alltihopa så fick hon in, ja, när jag var på ett samtal om nationalism på Dramaten. I publiken satt bland andra ett par sverigedemokrater i närheten av en tjej i leopardmönstrad huvudduk. De jobbar på Migrationsverket. Och sen säger hon inget mer om det. Varför ska hon nämna att det var två sverigedemokrater där? Liksom hon skulle ju kunna säga. Ja, det var 20 vänsterpartister. Var kommer det in i sammanhanget? Och sen står det. Nationalismen har i alla tider fått unga män att strida för sitt land. Än idag. I ett land som har fred i ett par hundra år. Beter sig män som om krig pågår. Det målar upp skräckscenarier, iscensätter hot och varnar för invasioner.
Nu vet jag inte vad hon har för verklighet. Men det finns ju andra män, eller pojkar, som tar med sig kriget hit. Eftersom de är vana vid krig, antar jag. Så fortsätter de likadant här. Kasta stenar, sätter bilar i brand. Så det är inte bara svenskar som gör så. Missförstår hon medvetet eller omedvetet det Herman Lindqvist skrev i Aftonbladet häromdagen. Då skriver hon: Aftonbladet, krönikören och historikern Herman Lindqvist som specialundervisat våra mångkulturella monarker skriver så här. Så är det svårt att förstå. Så skriver han: ett ständigt ökande hot mot Europas trygga utveckling är en tickande bomb som ligger i den ökande invandringen till Västeuropa. Herr Lindqvist, som själv invandrar till Frankrike, inkluderar såklart inte sig själv i metaforen tickande bomb. Det han menar är alltså att när man sätter många personer som har lite pengar, arbetsbrist, dåliga bostäder, såklart så blir det en tickande bomb. Rätt som det är så smäller det. Och det är inte bara mot invandrare. Invandrare har svårt i Sverige. Med sina krigsminnen och allting. Och när man sätter alla i en hög i förorterna, det är klart det blir en tickande bomb. Alltså det är inte att invandrarna är dåliga, utan det är att regeringen gör, alltså de, ja, ni kanske förstår. Man får ju se realistiskt på saker och ting. Som om det vore ett ställe med massa missbrukare som gjorde brott och de har inga pengar, de har ingen bostad. Jag tror inte det skulle bli lika med en bomb, men det blir en tickande bomb. Till slut får de ju nog. Och det är ju många som får. Och att framställa människor som explosiva med avsikt att orsaka förstörelse är den närmaste avhumaniseringen vi kan komma. Det handlar inte om det. Det handlar om dåliga bostäder, dålig inkomst, bla bla bla. Allt jag sa innan. Det är som att hälla bensin i nationalistiska brasan. Ja, missförstå eller omedvetet eller medvetet. Det blir ju bara fel allting. Vad än man säger. I kväll och imorgon så spelar, så rappar Petter med Sveriges Radio Symfoniorkester på Berwaldhallen. Och det vore jäkligt intressant att se. Det kostar från 140 till 475 spänn. Så det ska jag gärna vilja gå på imorgon. Petter är ju så, alltså han är ju nog den näst snyggaste i Sverige bland karlarna. Snyggast är han. Just nu är han ju med en reklamen Bett. Vad den heter. Bett. Det står ju faktiskt en reklam här. Bett 365. Varje gång man ser den reklamen så. Han är så jäkla snygg. Han som spelar den här gangster-tjosen i Vanander. Eller vad det är för film. Ja, det där gjorde mig ju lite upprörd. Och det brukar ju grejer i Metro göra. Det var väl allt, fast det var ju inte det. För jag kommer på massa saker på bussen som vanligt. Men, jo, mobiljäveln. Förra eller förra veckan så blev det ett nytt problem varje dag. Idag, nu har det varit uppehåll ett tag. Men idag, så här ser det ut. Idag så slutar den och ja, internet funkar inte längre. Jag kollar inställningarna, allt det som det ska, som det brukar vara. Jag startat om den för då brukar det funka igen. Icke vet du. Så när jag skulle kolla hur mycket pengar jag hade på kontot när jag var på väg till Huddinge. Nej, icke.
Så jag fick gå in på banken och fråga om de hade någon dator som jag kunde använda så jag kunde föra över pengar. Det hade de inte, men hon kunde göra det gratis, sa hon. Så det var grett. Hon var så jävla snäll, hon som satt i receptionen. Som polare skulle jag vilja ha. Snygga naglar hade hon också. Är man svart så passar ju ja, den här färgen på naglarna. Eller vitt. Vitt eller rosa passar skitbra om man är mörk. Lite modetips där också. Ja, men nu orkar jag inte prata mer.